slukan med jord. Men vi har sparat en bit ungefär så här. Så att blommorna har någonstans att få plats helt enkelt. Jag vattnade de här blommorna innan för att de började bli lite ledsna. Så det är ett tips. Och det som man behöver tänka på nu också är att blommorna kommer i krukans kant. Så att det inte väl över massa jord. Så den här behöver jag gräva lite, för den är ju större än exempelvis den här. Nu bara testar jag lite och känner in hur det ser ut. Så det börjar likna något. Sommarblommor och egentligen alla växter som växer i krukor, de har ju ingen annanstans att ta vägen med sina rötter än i krukan. Så därför är det jätteviktigt att man har den allra bästa jorden till dem. Och sommarblommor, de vill man ju att de ska blomma hela sommaren. Då är det jätteviktigt att man har en näringsrik jord som den näringen räcker till, som orkar göra nya knoppar och växa hela sommaren och bli täta och fina. Nu har Jennifer planterat rätt så tätt och fint ändå redan här från början. Men som sagt, den här ska ju stå sig en stund och bli ännu fluffigare och finare. Så vi har använt urjord. Den specialjord just för sommarblommor och krukor och urnor. Och det som är speciellt med den är att vi har en grov jord. Den kan se lite den känns lite knölig sådär, och det är något som vi kallar för peat nuggets, små bitar av torv som är i den. Och de gör att det blir en struktur i jorden som både att den håller fukten, men om det skulle regna lite för mycket så kan det också dränera ut överskottsvattnet. För de här krukorna står ju under bar himmel, så blir det väldigt regnigt så kan det bli lite blött i krukan. Men de här gör att det dränerar ur dem tillsammans med små barkbitar och sånt. Och i övrigt så är det då näringsrik, fukthållande jord som gör att inte plantorna torkar upp för fort.